Det här är en liten film om sjöfartsutbildningar på Åland som du kan söka till. Du får träffa några utav oss och du får se hur det ser ut där vi håller på och jobbar och studerar. Hej, jag heter Lasse Selander och jag är platsansvarig vid sjöfartsprogrammet. Inom sjöfartsutbildning på Åland erbjuder vi dig många olika utbildningsalternativ. Vi har utbildningar inom el, däck och maskin. Praktik är en jättestor och viktig bit av utbildningarna inom sjöfart på Åland. Och du kommer att få praktisera på olika rederier och kanske i olika delar av världen. Hemma har vi då ett fartyg som heter Mikael Sars, som är ett riktigt fint skolfartyg. Det byggdes 1979 i Bergen och var tänkt från början som ett forskningsfartyg för Nordatlanten. Så det är väldigt kraftfullt. Det har 1500 hästkrafter som motor och är nästan 50 meter långt och 10 meter bred. Här ser du hur fartyget lägger ut och kör genom Svideviken som är då hamnen i Mariehamn ut mot havet. Väljer du däck är din slutexamen sjökapten YH, men du börjar med vaktman, däck. Därefter fortsätter du med matros, båtsman och vaktstyrman. När du har vaktstyrman, då har du också en gymnasieexamen. Sen fortsätter du med överstyrman och sjökapten. Det här är galeasen Albanus. Det ingår en veckas segelpraktik för er som blir antagna till sjöfartsutbildningar på Åland. För att ni ska lära känna sjön och för att ni ska lära känna varandra och era kompisar. Det här är en levande åländsk segeltradition. Jag är från Tjuxet, fastlandet. Okej. Hur kommer det sig att du är på Åland och pluggar sjöfart? Ja, det var väl en sån här... Ja, jag har alltid tyckt om att vara på havet. Det var en fin grej. Jag tänkte att det är bra att komma här till Åland. Så där börjar det och kanske efter några år ser det ut så här. Hej, vad håller du på med just nu? Vi kör vakt över Ålands hav på väg mot Stockholms skärgård. Så just nu händer det inte så mycket, ingen trafik. Vad har du för befattning? Jag är styrman. Vad har du gått för utbildning för att bli styrman? Jag har sjökaptensutbildning. Väljer du maskin är din slutexamen ingenjör YH. Men du börjar med vaktman maskin, fortsätter med maskinman och reparatör och därefter vaktmaskinmästare. Och då har du en examen på gymnasienivå. Sen fortsätter du på högskolan med maskinmästare och övermaskinmästare och får en examen som ingenjör YH. Förutom praktiken ombord på fartyg och på skolfartyg så ser du förstås till att du upptränar dig i handlag med maskiner inom metall och verkstadsfrågor. Och det här är då bilder från svarvning i verkstaden som vi har på Jag heter Mattias Söderström. Och vad har du sökt idag? Och jag sökte hit för att sjömansyrket verkar vara ett väldigt varierat yrke. Och det är just det jag vill ha i mitt arbetsliv. Här är lite flera bilder från verkstads- och laboratoriedelarna på Neptunigatan i Mariehamn. Svetsning är ju en viktig bit som kommer till i många olika sammanhang. Det tränas ordentligt här och innan man går in på lite mer teoretiska saker. Ursäkta läraren, vad är det de här killarna håller på med? Jag håller på att laga en svetsövning och nu ska de löda in ett kopparrör, ett stålrör. Ska vi provtrycka det? Får man titta lite grann? Ja, att kunna svetsa metall och löda är viktigt och går man vidare på högskoleutbildningen till ingenjör så då får man också fundera på hur man beräknar dimensioner och material för att det här ska vara en idealisk lösning. Yeah!
mycket fint maskinladd med fartygsmotorer som vi övar på. Med propeller och en bassäng där propellen drar. Och inom några år efteråt så kanske man sitter ombord på Amorella och jobbar som motorman. Hej! God dag. Vad jobbar du med? Just nu jobbar jag som motorman på MS Amorella. Och ibland så jobbar jag som maskinist och ibland som reparatör. Så det är lite att hoppa runt. Vad har du gått för utbildning för att få det här jobbet då? Jag började min utbildningskarriär med att gå sjömansskolan till sjöelektriker. Och därefter jobbade lite här på Amorella som motorman. Sen går jag vidare till högskolan på Åland, stöder till maskiningenjör. Väljer du el så kommer du att få behörighet som vaktman, maskin. Du kommer att få behörighet som fartygselektriker och därefter har du också en gymnasieexamen. Fortsätter du sen på högskolenivå så blir du fartygselmästare och får din slutexamen som ingenjör i YH. Vi gör allt möjligt. Vi kopplar alla möjliga elsaker och sånt. Det är väl typiskt med el och kopplar. Vad annars gör man riktigt? Vi har massa teorilektioner. Har roligt med varandra, pratar, diskuterar. Ännu mera teori, det är standardsakerna på, här på el. Det funkar bra och alla trivs med varandra. Och för att el så det minskar ju inte riktigt, det ökar ju bara med elproduktionen. Plus att sjömansskolan ger möjlighet att jobba på sjön samt om du går lite kurser extra så kan du jobba på land. Så du får ungefär både och. Så därför var det också el och för att det är ett bra betalt jobb. Alla som ska jobba ombord är säkerheten nummer ett. Och det här glömmer vi inte bort, inte ens för en sekund, på sjöfartsutbildningen på Åland. Vi har jättefina träningsanläggningar, både nere vid vattnet, med fritt fall och räddningsbåt och mycket annat. Och så har vi också en i stor träningsbassäng lite på land. Där man kan ordna med åska och regn och vind och mörker. Och där kan man träna alla riktigt svåra saker som betyder skillnaden mellan liv och utdöd. Så vare sig du vill jobba med el eller med maskiner. Eller om du vill jobba på däck eller med navigation, alltså på bryggan. Så är sjöfartsutbildningen på Åland någonting för dig. Och vi som jobbar här och studerar här, vi trivs riktigt bra. Ja, kasta dig ut i något nytt. Tveka inte längre. Vi finns här för dig.